Hur fan alltså. God morgon på er allesammans. Välkomna till dagens vlogg. Nej men gud, blir det ut så fint. Trots att det här är min tidigaste dag så går jag ändå upp en timme tidigare på Bettina. Idag så är det den 20 oktober. Och lilla morsan fyller år. Usch, jag är så trött. Mila väckte mig alldeles nyss. Jag börjar egentligen inte skolan förrän om 6 timmar idag. Jag gick upp för morsan. Det är bara mörkt ute alltså. Då vet man att winter is coming. Jag har typ ingen röst fortfarande från Norge. Ja, vi ska hon leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Gosan som fyller år idag. Hon leve. Pip. Hurra! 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 Tack. Kolla vad galet fin frukost Emilia har gjort i det här. Det är till och med hjärtan på skinkan. Oj, oj, oj. Sådär hörni, alltså jag är fan ett vrak efter Norge. Alltså, jag var ju först i Spanien i 8 nätter. Och sov skitdåligt där. För att det var liksom husbil och själv och osäkert och liksom allt möjligt. Jättekonstiga kuddar i Spanien. Jag sov typ dåligt 8 nätter i sträck. Och så kom jag hem och var hemma i 2 nätter men inte ens 48 timmar. 2 nätter men inte ens 48. Alltså det går inte att prata. Och så kom jag hem och var hemma i 2 dygn men inte ens 48 timmar. Och sen Norge liksom. Med massa fest, massa kul. Och jättelite sömn. Och sen när jag skulle hem på söndag så missade jag mitt plan. Så hela söndagen blev bara knäpp. Och sen kom jag hem jättesent på måndagen då från Sälen. Eller från Norge. Och så var jag tvungen att gå upp 10 på måndagen. För att åka till öronläkaren. För jag har fått mitt öra. Och lalala. Så att jag är ju fucking vraken nu alltså. Så att vi gick upp och sjöng för mamma morse. Där 7. För att Mila skulle till skolan. Min skola skulle inte börja först 10. Jag har en föreläsning då liksom. Men den har de tydligen flyttat, eller såhär, den skulle vara 10-1, men nu är den tydligen 13-16 på distans. Så att vi gick upp och sjöng, och sen gick jag ner och har sovit tills nu, och den är 12. Och därför blir den här dagen bara jättekonstig. Men så får den typ vara. För min plan för idag var liksom att vi skulle sjunga för mamma. Sen skulle jag föreläsning 10-1. Sen 1 skulle jag föreläsning farfar och mormor för att komma hit och äta en födelsedagslunch. Och sen skulle jag, mamma, pappa och Emilia åker iväg till gymmet och jag skulle styra träningspass till dem för det var det mamma verkligen ville ha, ett PT-pass i familjen när jag är PT typ. Ja, och så ska de inte ikväll. Så allting blev bara superknäppt. Men nu klockan 12 i alla fall. Farfar och mormor var här lite tidigare för att jag ska träffa dem innan min föreläsning börjar. Nu kommer till med mormor och morfar. Det är kul för babbo djedda, alltså farfar på tjeckiska kommer alltid först och mormor och morfar kommer... Stabil kvart senare varje gång. Hallå snyggingar! Åh, hej på dig du! Har du på dig båtklubben tröjan morfar? Nej. Allting är i sin ordning. Hejsan! Hejsan svejsan! Hej älskling! Ahoj! Ja, jasse marsch! Jasse marsch, jasse marsch! Sådär! Adido! Adido, vad bra, när mamma har ett jättefin lunch men hon glömde att hon hade 2 barn. Hallå? Nej, jag räknade jag filmade. Nej, vilken tidig öl det blev idag. Betyder vi ingenting? Ja, men... Minsta klockan 12. Kolla, det ser fett gott ut i alla fall. Ja, verkligen. En rekmacka, det skulle Linda Ahlborg gilla. Nu har föreläsningen börjat, nu har jag lite rast här, så blir det lite fint i paus. Det är någon liten, vet du, marängkaka. Han lagar alla tjeckernas bilar. Klockan är 16:10 och för mer än 10 minuter så har min föreläsning slut. Extremt konstig föreläsning, alltså och kör typ för en plan sa han. Nu så ska jag åka iväg och hämta en liten person. En person som jag har legat i samma livmoder som. Och som bor i Spanien. Men nu kommer hem. Han kommer hem, alltså min lillebror alltså. Den dumma att min fattar det. Hopp, nu backar vi ner. Han kommer faktiskt hem för att han ska skriva högskoleprovet på lördag. Usch, alltså det, hur jobbig dagens föreläsning än var så är jag så tacksam att jag aldrig behöver skriva HP igen om jag inte vill. Men jag redan går liksom min drömutbildning. PO, jävligt skönt. Dock kan det vara intressant att skriva det efter min utbildning i och med att man har lärt sig jävligt mycket. Så det kanske jag gör, vi får se. Men jag måste inte skriva den igen i alla fall. Hata HP, det är fan vidrigt. Han skriver det i alla fall.
Så där plockade man från Spanien. Och sen även träffa oss såklart. Mamma fyllde år idag, så att han sa till familjen att han skulle komma hem imorgon. Men han kommer faktiskt hem idag för att surprisa morsan liksom. Och det vet ingen förutom jag. Så att nu ska jag åka hem till honom i tåget. Får vi se deras reaktion. Mina föräldrar och hundarna är ute i skogen och går på en promenad. Vi skulle egentligen gymma idag, men jag har ju lite ont i halsen och sådär. Så det är nog bäst ifall jag inte gör det. Välkommen till Sverige, han är så fan eller sol alltså. Men får du ingen tröja på dig än? Jag kom nyss från Spanien. Vamos, vamos. Vamos, vamos. Hör du låt jag kudde? Flög över jorden. Ja. Mitt land. Och du blir där du var. Min rike. Brunner. Hur tänk, vad sa du? Ja, tack, men jag brunner inte ha sopa, jag blev så fucking blek av att supa i Norge. Alltså jag var fan inte så här brun, så blev jag blek av att supa i Norge. Och nu var jag tvungen att lösa det på egen hand. Hur ska du surprisa folk, tänker du nu då? Jag ska egentligen bara knacka på. För föräldrarna är och går på en av i skogen med hundra. Jag är jättehungrig. Och Emil är hemma. Jag har inte käkat sedan 4:30. Va? Jag visste att du skulle komma hem tidigare. Nej. Jo. Nej. Jag visste det. Nej. Hej. Kan du komma in senare? Ja. Jag visste. Han visste. Jag är verkligen övertygad om pappa ska komma imorgon. Oj. Jag har inte varit övertygad så mycket. Jag sa bara att det var bokat till imorgon. Jag sa att han skulle skriva någonting om vilken biljett han hade, men han gjorde inte det. Ja, men roligt va? Jag hälsar på dig snart. Ja. Om någon undrar varför min tidsoptimist kommer ifrån. Klockan 18:10 skulle vi åka hemifrån för att åka. Nej, alltså, vad har du på dem i ljudkarna? Jo, men. Då skulle vi åka till restaurangen 6:10. De var inte ens hemma än, de har så tränat. Och de har inte duschat eller någonting. Har du bokat bord? Ja. Om 20 minuter. Ja. De kommer inte samma. De ska ju duscha och... Nej, de duschar där. Nej, de är ute och springer utomhus. De gymmar inte, de skulle träna utomhus. Ja, vi vet inte vad som händer. Vi väntar mest bara på Pontus komma hem. Eller när de kommer hem ska de få se Pontus surprise liksom. Och det är lite jag som är ansvarig för det, med att jag har rummet som är precis där bilen där kommer fram. Så att jag måste vara lite on call och se när bilen rullar upp. Jag har bara fixat till mig nu, det blir lite smink för att köra sig lite piggare. Vad mycket det hjälpte! Det är ändå fruktansvärt vältränande. Ja, du är fan bra. Du är fin! Ja, du är fin. Nej, jag har bara bättre. Jag känner att man som är van. Ni är svarta tjejer! Det är rumpa. Ja, det är lite svart. Gubben! Va? Gubben! Jag har bara bokat för 4 personer. Pontus sa, ja då byter vi ut dem i bilen. Det är inte inneboende eller hur känns det? Gubben! Förstör pappa överraskning. Ja, men jag bara bokat bort för 4. Jag får bocka fram hemma. Nej. Jag bara bokat bort för 4. Men det spelar ingen som på ett till bord. Vad har du valt för liten restaurang idag då, mor? Ja, men det här är den enda kaukasiska i Stockholm, lilla Tbilisi. Vi börjar med lite georgiskt ostbröd och så på röror här med spenat, rödbetan och sen en massa nötter. Nötter. Shit. Det lät som lite pizza ser ut som. Är det sant? En margarita gillar ju. Första familjemiddagen på över 5 veckor. Shit. Oj, oj, oj. Nu har jag beställt in en liten väggotallrik här och en liten mixgrill. Vad fan är det där då? Lambrick. Ja, men alltså jag brukar ju googla mina väder. Okej, så. Först och främst, sorry för att det tagit som tid för när vi nu kommer upp. Den spelades in den 20 oktober och idag är det liksom den 1 november. Klockan är 18:13. Men jag har haft tenterperiod så att i lite över en vecka har jag halvt bott på skolan och pluggat typ så 10 timmars dagar och bara liksom lärt mig allting. Idag är det måndag, i fredag skriver jag tenta och idag har jag liksom min första och enda höstlovsdag för imorgon på nästa kurs i organisationsteori. Tenta känns inte ok, men jag har bara haft så mycket att göra och verkligen inte prioriterat YouTube då, så sorry för det. Men nu, alltså i början av varje kurs, en kurs är typ en månad, i början av varje kurs är det ju mycket lugnare tempo om man jämför med tentveckan, så att förhoppningsvis hinner jag få upp lite videos nu kommande period. Eftermiddagen, eller inte, var väldigt god by the way. Restaurangen låg i typ Hammarby Sjöstad, eller Hammarby höjden. Efter att jag var hem och chillade. Och sen dagen efter det så var jag på oktoberfest i skolan. Och sen så gick det en till dag och sen så var jag på en annan fest och klädde på typ Billie Eilish. Och sen då började tentaveckan. Så
att jag har haft ganska fullt upp, men det har varit roliga dagar. Jag tänkte egentligen bara avsluta vloggen nu, hoppas tyckte om den, även om det inte alls blev som jag hade tänkt mig, för att det var liksom, det blev så olika tider och liksom allting bara ändades när min föreläsning flyttades 3 timmar och sådär. Men, jag älskar min mamma till döden, hon är bäst, och nu hade hon sin, hur gammal blir hon? 46 års dag. 75 och idag är det 2021, ja, exakt. Woo! Congrats morsan, du är bäst. Hoppas jag har den här videon och att ni har det så bra, så hörs nästa.